Hej på er och välkommen till en ny video av Spela med mig i Leksakskanalen. Och titta vad vi har här, vad är det för något? Det här var abysslimet som vi fryste. Och det har blivit damm helt enkelt. Det ser inte alls längre ut som slime. Här väldigt lite, men alltså man kan inte använda det här längre. Här är det lite slimigt fortfarande, men alltså bara i det här hörnet, annars är det verkligen inte längre som slime. Ja, okej, men mycket är det inte som är kvar liksom. Får gärna titta på första delen av videon när vi fryser in det här slimet. Abyss-slime som sagt, abyss-slime eller abyss-pärlor och slime som jag fryst. Och nu har det tinat, vi har väntat lite mer än 2 dygn. Och det här, det som är kvar, inget slime längre, det är helt enkelt en liten lump. Ja, alltså försöket var i alla fall värt att se, för så vet man att ingenting är kvar efter att vi har fryst in det hela helt enkelt. Jag har inte mycket att säga kring det hela. Så här ser det ut, alltså som sagt. Om man kan kalla det för slime fortfarande vet jag inte, men det går inte att leka med längre. Det har inte riktigt blivit någonting nytt i alla fall. Och i den här riktigt korta videon, jag ville helt enkelt att ni kunde se vad som hände helt enkelt, alltså resultatet av vårat experiment. Och det alltså slimet blev inte till slime igen efter vi fryst in och tinat det. Men vi ses nästa gång igen i alla fall, hoppas jag. Skriv gärna i kommentaren om ni förväntar er någonting annat. Jag förväntar mig faktiskt någonting annat, men ha det så bra så länge. Hej då!